Hola amigos, bienvenidos. Hoy vamos a hablar de Italia. Vamos a hablar de Berlusconi. ¿Por qué los italianos se quedan Berlusconi? Puede ser lo más fascinante para él. Tres veces Berlusconi ha sido elegido como primer ministro. Vamos a hablar de esto estudio. Cristina Kapelin. bienvenida Cristina. Gracias. Cristina Capelin mm. es journalist of sen Factory, Centugio, Chugiotil Boca, Buzzat y Roma. Cristina é utri que corresponde en fores varias televijoun o escribe Banana Tilt Dog Aftonbladet Autumn Blooded o Sixth Venska Dog Blooded. Horijober New York o París. Cristina, du bereta en Star Castle Uplieber ser o meses penan de Drug son correspondente? Mm. I slutet av 90-talet så kom det en andra stor otrolig flodvåg skulle jag säga, av invandrare från Albanien till Albania. Italien. Eh, och, eh, det här var ju eh, tusentals människor som kom ungefär som, som man nu ser ifrån eh, Nordafrika mm. till eh, ett antal små städer i Apulien, långt ner i södra Italien. Eh, och jag blev då skickad dit att, att göra reportage. Och jag måste säga att som eh, yrkeskvinna, så att säga, som journalist, men faktiskt också som människa är det en av mina starkaste upplevelser. Därför att där står du plötsligt mitt i den mänskliga tragedi mm. som, som flyktingproblematiken mm. faktiskt är. Alltså Människor som flyr i förhoppningen att skapa en bättre framtid för sig själva och sin familj. Mm. Och som ofta inte får det av, av obegripliga skäl. Det finns en sorts ofantlig orättvisa i detta. Att att Allting handlar egentligen om var du föddes. Hade du turen att födas i ett, i ett rikt land med, med fred, så har du rätt till ett, till ett lyckligt och rikt liv. Har du oturen att, mm. att födas i ett, ett land med svårigheter, så har, har man ofta också faktiskt svårigheter att, att, så att, säga, att försöka skapa sig en bättre framtid. Mm. Och att stå mitt i det där, och jag väntade faktiskt barn också i samma veva, var en otroligt stark mänsklig upplevelse. På, på vilket sätt? Är det där, barn? Ja, därför att det, var så, det var så otroligt gripande och det, det grep mig, orättvisan i detta. Att man inte får lov att flytta sig mellan länder fritt. Att, att människor som faktiskt egentligen bara ber om ett arbete och en möjlighet ska skickas tillbaka av politiska skäl. Mm, mm. Du bor mer än 20 år i Italien, 26, mm. 26 år. Ja. Hur länge brukar det dröja innan du börjar sakna Sverige? Och vilka aspekter är det? Jag saknar faktiskt Jag längtar faktiskt inte särskilt mycket tillbaka. <laughs> jag har gått igenom alla möjliga faser, men just nu så tycker jag att det är väldigt fint att ha Italien mm. å ena sidan och Sverige å den andra. Och mer och mer faktiskt. Så jag reser till Sverige oftare nu än vad jag mm. gjorde förr. Och jag tror att det är väldigt berikande för en person faktiskt att få lov att, att verkligen så att säga. Jag ska säga, ta del av två olika kulturer. Jag tror att, att, mm. faktiskt, att man blir en, en mer vidsynt människa av det. Mm. Det är ett mycket intressant land. Det är så mycket så att titta mm. läsa, mycket historia och sånt. Eh, varför tycker du att Italien passar dig? Det, det är historien, det, det är skandal, mm. det är mafia. <laughs> Ja, det är en bra fråga. <laughs> det är mycket som passar mig. tycker Jag, egentligen. jag har aldrig känt mig särskilt svensk. Egentligen. Mm, och. Och, i, I mitt äktenskap så brukar min man ofta säga att den verkliga italienaren det är jag. Han är faktiskt mycket mer ordning och reda. Italien är eh, på många sätt ett fantastiskt land. Det är ett oerhört vackert land det är ett, ett land med en, ett underbart klimat och väldigt roliga och trevliga mm. människor. Mm. Eh, och Som svensk är det väldigt skönt att inte vara tvungen att vara som alla andra. hela tiden. Mm. Man får faktiskt lov att, att blomma ut i sin... mer eller mindre knasiga personlighet. Eh, och samtidigt kan jag då känna att, att Italien skulle faktiskt behöva eh, lite mer rationellt tänkande, och framförallt på politisk nivå. skulle mm. jag säga. De skulle behöva politiker som agerade för allmänhetens bästa, mm. inte för sitt eget bästa. Eh, och, eh, de skulle verkligen behöva så att säga, skapa sig en bättre organisation. Okej, okay, vi, vi ska prata om det. Okay. Eh, men jag har rest i eh, hela Italien två gånger. Mm -hmm. Det finns en stor skillnad mellan den norra mm. delen och den sydvästra ja. delen. Det är ungefär som två olika länder i mm. Italien. Varför? Det så? Ja, det finns ingen politik som ja. täcker i hela landet. Eller, eh, vi, en viss region är rikare än den andra. Eller det som handlar det själva folket. Alltså, dels beror det här ju på väldigt stora historiska skillnader. där Nord och Syditalien har så att säga, legat under mm. olika eh, utländska eh, härskare genom århundraden. vilket har färgat av sig väldigt mycket på kulturen mm. och på, på sättet att... att till exempel att vara på, på industrin. och så vidare. Mm. Och, och till, ovanpå det har ju södra Italien ett fruktansvärt problem med mm. organiserad brottslighet som, som är så väl rotat i samhällskroppen mm. att det är otroligt mm. svårt att, att utrota snabbt. Så att säga. Men, men du har ju alldeles rätt. Det är ju verkligen så att, att det är svårt egentligen att tala om Italien som ett land. Ett land. Mm. Och jag måste säga själv som bor och arbetar i Rom blir jag alltid lika förvånad när jag åker norrut. Ja. För att I norra Italien, norra Italien fungerar ja. Ja. I norra, många kommuner i norra Italien det skulle jag säga att det fungerar det bättre mm. än i Sverige. till exempel. Ja, ja. Medan Södra Italien har enorma problem som mm. de inte kommer ur. Och som jag anser är ett gigantiskt politiskt misstag mm. som både vänstern och högern måste ta på sig. Du har läst eh, film. Och teaterhistorien också, sociologi och kulturkommunikation. Det betyder att du bland annat kan mycket om italienska film. V vad är det som händer idag med e, italienska film? Till exempel jag kommer ihåg Fellini, eh, filmer som Amarcord till exempel, La Dolce Vita, Den ljuva livet. Därifrån kommer begreppet paparazzi, från e, La Dolce Vita? Ja, ja, det kan man väl säga. E, du frågar vad som har hänt, vad som, mm. som händer idag. Väldigt lite. Och jag träffade faktiskt igår chefredaktören på La Repubblica som är en av Italiens största mm -hmm. tidningar. Och vi talade just om att, att just nu så är tyvärr italiensk film inne i en, i en väldigt uh, vad ska säga, okreativ fas skulle jag vilja mm. säga. Och jag tror att det där har rätt mycket med att göra ett problem som hela det italienska samhället har. Nämligen att bristen på, mer, på merit. Man mm. kommer idag i Italien ingenstans. Eh, på grund av att man faktiskt är väldigt duktig. Unga duktiga personer utan kontakter och utan pengar har väldigt små chanser att, att få lov till exempel att göra en film. Eh, medan man däremot, alltså fortfarande filmindustrin är på något sätt ockuperad och befolkad av, av Äh, barn till stora mm. äh, regissörer. Men, men jag läng, längtar precis äh, som stora äh, regissörer som fanns mm. på den regissören. De Sica, Pasolini, mm. Rossellini, mm. Visconti. Jag kommer mm. ihåg den där filmen som heter äh, Döden i Venedig. Ja. Mm. Men äh, vad är så intressant med La Dolce Vita? Med filmen? Eller, ja, med själva äh, filmen är otroligt, Det är ju egentligen en väldigt hemsk film. Ja. Om, ett, om ett väldigt tomt och innehållslöst liv som, som huvudpersonen Marcello Mastroianni mm. lever. Äh, och du har ju den här fantastiska slutscenen när han står på stranden i Fregene som är mm. än en idag en väldigt äh, så att säga, lite glamorös badort utanför Rom. Mm. jag vet inte om du minns, Han står på ena sidan av en, av en bäck en flod som, som rinner ut i havet. Och på andra sidan står det en liten flicka som oh. är klädd i, i klänning. Och, och de tittar på varann. Jag har också för mig att de försöker nå varandra, men de, de hör inte varann. Mm. Och det där är bilden på något sätt av, av hur han har förlorat kontakt med... Mm. med det vackra i livet. på något mm. vis. Eh, det där beskrev är ju också, ju också en väldigt spännande och rolig beskrivning av Italiens ekonomiska under och, och det nöjesliv som man då ägnade sig åt på via Veneto. Eh, med, med, liksom, och som du säger, med, med kändisar från hela världen. Mm. I paparazzi som, mm. som, som fotograferade allt som skulle och inte skulle fotograferas. Ja. Eh, eh, du säger att som frilans måste kunna allt. Det ja. du säga. Det var, därför, det var därför du också skriver och pratar om fotboll. Ja. Men du tycker om fotboll eller bara därför du måste göra det? Jag, jag har lärt mig att tycka om fotboll. Nu, nu tycker jag att jag det är jätteroligt. Jag kunde ingenting när jag började. Absolut ingenting. Och det var inte alls meningen att jag skulle göra det. Jag var bara luspunk. Och eh, Napoli vann Ligan, höll på att vinna Ligan. Det här är 86, vill jag minnas. 86 eller 87. Och i min desperation ringde jag till Aktuellt faktiskt, mm. därför att det var intressant som ett socialt fenomen i i Neapel. Eh, och då sa Aktuellt att de tyckte att det där lät kul, sa de, men du får nog ringa TV-sporten, för det är för mycket sport för oss. Jag tänkte, herregud, jag, jag mm. kan inte ringa TV-sporten, jag, jag kan ju <laughs> ingenting om sport. Men jag hade verkligen inga pengar, så jag ringde till TV-sporten och de sa, bra, ja. gör det. Och Jag stack iväg med ett mycket improviserat eh, filmteam som egentligen gjorde bröllopsfilmer i, i, eh, mm. i Napoli. Och, eh, och vi hade, de var otroligt vänliga och trevliga. och Det var en väldigt, väldigt rolig Um, erfarenhet på alla möjliga sätt. Men jag trodde faktiskt att det skulle vara första och sista gången jag gjorde ett fotbollsinslag. Men sen uh, tyckte ju folk om det just därför att jag inte var en traditionell ja. sportjournalist. Och som du vet, på den vägen är det. Som... Mm. Har, har, har du träffat Zlatan, eller? Ja, det har jag gjort. Mm -hmm. han är han trevlig, sympatisk? Han är som ett barn. Han är... Um... En lynnig person, tror jag. kanske att uttrycka ett bra sätt att uttrycka det. Mm. Eh, Nu kommer det att vi att prata om, om, om boken, och, och om Italien och om Berlusconi. Du har skrivit den här boken som heter Berlusconi italienare. Mm? Mm. Jag skulle fråga... Eh, du är kritisk till såväl eh, Berlusconi som den italienska samhällsutvecklingen. Mm? Mm. På vilket sätt är, är, är du kritisk? Oh, det där var en, en stor och svår oh, fråga. Men, om vi tar Lusconi mm. för att börja. Mm. Ja. Um, Berlusconi är ju en otroligt um, kontroversiell um, politisk ledare. Och varför är jag kritisk? Jag är kritisk huvudsakligen därför att jag tycker mm. att en person som är så rik och en person som har ett så stort en så stor makt över medierna är olämplig som premiärminister mm. i Italien och i alla andra länder om frågan skulle komma upp. Därför att det medför intressekonflikter som, som man inte kan bagatellisera mm. och som blir ett enormt problem. Och följden är ju att faktiskt eh, Berlusconi som ju har lovat att förändra Italien mm. att alltså så att modernisera Italien. Har det förändrat någonting honom? Har gjort någonting positivt? Vad gäller... I, i, Rent politiskt får man väl säga egentligen att hans resultat är rätt mm. knapert. Om du tänker på att det är faktiskt här, nu är tredje gången han är premiärminister. Och han är ju faktiskt också den enda politiker i Italiens historia som har suttit en hel mandatperiod mm. i den förra regeringen. Då. Och ser man, tittar du på dig och tänker på vilken majoritet han hade och har så är det egentligen rätt anmärkningsvärt hur lite mm. han har åstadkommit politiskt. Däremot och Det handlar ju faktiskt ofta om att hans egna problem blir så överskuggande att hela landet, eller åtminstone hela parlamentet, i huvudsak i får ägna sig åt Berlusconi. Mm. Där är vi just nu. för tillfället, Du kanske vet att mm. om bara några veckor... Kristina, eh, eh, jag vill nu prata om eh, politiken. Till exempel, Finns det någon opposition i Italien? Mm. Är oppositionen splittrad? Eh, kanske det är därför Ebba eh, vinner? För att oppositionen är svaga? Va, va tycker du? Ja. Jo, men naturligtvis är det så. Man ja. vinner ju för att motståndaren är svag. Ja. Eh, och Motståndaren blir ännu svagare om eh, han hela tiden måste eh, stångas mot en så otroligt eh, dominant eh, mm. och på många sätt skicklig politiker som Berlusconi faktiskt är. En så karismatisk, karismatisk politiker trevlig, som han är. Ja, just det. Och som du säger, ja. en, en person som vet jag faktiskt ja. till, till väldigt mycket. så många, många tycker. Kvinnor också röstar för honom. Ja, kvinnorna röstar ju mycket ja. för honom. Så att jag tror att Berlusconi har säkerligen för, förvärrat Eh, oppositionens problem. Mm. Eh, men eh, som det är idag så är det faktiskt så att oppositionen är väldigt splittrad eh, och skulle ha väldigt svårt att vinna ett val. Mm. Även om, eh, vi säger nu helt hypotetiskt, om, om det skulle bli nyval inom en kort period. Kristina, finns vänster eller, du kommer ihåg att de gamla vänster fick Minst 30 mm. av rösterna. Vad händer med dem? Du vet, efter murens fall alltså efter ja. 89, så efter omvandlade ju de sig långsamt till ett socialdemokratiskt parti. Mm. Och det är då också det största oppositionspartiet, det heter Partito Democratico. Mm. Och det, det är näst störst, Italiens näst största parti. efter eh, alltså Det är fortfarande ett stort parti. men som... Liksom Socialdemokraterna i Sverige idag eh, har ett enormt problem att hitta en, en ledare mm. som, som alla kan... finns eh, inte någon Det finns inga bra ledare. Så som i Sverige, man saknar faktiskt eh, goda idéer, man saknar visioner. Mm. Man, och, och det här har ju pågått i ett tiotal år. Mm. Så att eh, det där är ett stort problem och det är naturligtvis ett problem eller en orsak till att Berlusconi sitter där han sitter. Därför att folk säger, vad ska komma sen? Oh, oh. Vi har ju bara honom. Det är fria våld. med Berlusconi med extremisten Alexandra... Alexandra Mussolini? Ja, det gör jag. Okej. Okay. Det betyder, kan du prata nu om de partier som finns som stödjer eh, Berlusconi? Det är två partier, mm. bildade sen, berätta mm. om det. Mm. Eh, alltså, idag så består ju regeringen av Berlusconis parti som idag heter Frihetsfolket. Mm. Och som är en sammanslagning av Berlusconis gamla parti som heter Forza Italia. Mycket höger. Eh, eh, Sen, Nej, I den grupperingen kan man väl säga att det är ett ganska så, eh, moderat högerparti. Skulle jag vilja säga. Den andra parten som, som ingick här hette tidigare Allianza Nationale och var det gamla nyfascistiska partiet. men som faktiskt på ett trovärdigt sätt har omvandlats till ett vanligt högerparti. Mm, mm. Nu bröt sig detta parti ur eh, i somras och har bildat ett nytt parti som heter... Eh, mm, så, oj, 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 vad grann. Det tar vi så småningom. Men som, som alltså nu faktiskt är i opposition. Oh. Eh, och eh, Det partiet som jag tror egentligen man ska hålla mest ögon på i koalitionen och som mm. på många sätt jag själv upplever som kanske det farligaste partiet är det som heter Lega Nord. Eh, Den extrema högern? Det är ett, ett främlingsfientligt mm. parti. Eh, jag vet inte om jag skulle Men, kalla nu, dem... Det du, eh, här i Italien finns en stark center, höger. Så var det Så so, so mm. det går inte att komma in de där extrema eh, partierna? Här i Sverige också, vi har vi en, mm. en, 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 en också ja, en men Det där har Berlusconi ändrat. Berlusconi Aha. har kan man säga, dammat av och eh, plockat fram eh, högern ur garderoben. Och, och Alessandra Mussolini och andra mycket små extremhögerpartier mm. ingår ju också i den här valalliansen och ingår ju i Berlusconis grupp i, i parlamentet. Jag tycker att Berlusconi är mycket duktig. Han är skicklig. Han är skratt åt alla. Vissa menar att Blå har lyckats skapa en, politisk, en despotisk makt mm. nästan som en diktatur, mm. mitt i de demokratiska Europa. Hur ser du på det? Um. Jag tror... Det verkar som diktatur men kan inte vara det. Nej, det är det ju inte. Ja. Och, och det där måste tro jag att man faktiskt alltid måste komma ihåg och framhålla mm. att Berlusconi är faktiskt vald i fria, eh, hederliga val. Och han har Inte så mycket makt i alla fall. Han kan inte eh, göra nya val till exempel. Det är mycket som man kan inte N göra. Nej, och det, men det där det beror ju på naturligtvis på italiens politiska ja. system. Och det beror också på att italienska politiken i, i förhållande till den svenska. Eh, partidisciplinen är väldigt dålig. Så att så, ja, också här i Sverige, så Det går inte att jämföra. Man, alltså uh. man röstar inte alltid med sitt eget parti till exempel. Mm -hmm. Men egentligen så tror jag att det, det stora problemet är att Berlusconi Berlusconi skulle ha kunnat förändra Italiens konstitution i sin förra regering. Han skulle ha kunnat ge Italien en annan samhällsordning. Mm. Det gjorde han inte därför att han såg mer kortsiktigt. I det avseendet att Berlusconi verkligen är farlig, ser mm. jag det som, är genom sin massmediamakt eh, och den propaganda som förs både i nyheter men kanske ännu farligare den som förs i underhållningsprogram, i softprogram mm. för eh, tv-tittare som är rätt så, vad ska jag säga, Ähm, bräckliga så att säga som inte egentligen har de intellektuella verktygen för att ja, stå emot. Ja, ja. Men Kristina, men, men, eh, alltid vi pratar om det här att Välskåne har mycket makt i media men folk är dumma. Det, det är lätt att lura dem, eller? Det är. Italien har faktiskt lägre utredning. inte kanske Kristina, ursäkta mig, kanske Folk struntar i politiken. Det finns en politisk förakt också, Haridas Harri. Det har de. Till och med att ja, de röstade på Cicciolina, kommer du ihåg, på en skärna länge sedan. Jag tycker att de är strunt i det. Jo, jo. men det är att, att politikerföraktet spelar in, det är utvecklat. Oh, oh. Men i alla fall i Italien röstar <coughs> 78 procent. Så tänk på det. Förlåt, vad 78 procent röstar mm, ja. i Italien. Mm. Storfall, det vi pratar också om att stora företagare eh, eh, blir president, men i Chile också. Mm. Vi det den chilenska mm. Berlusconi. Mm. Mm. Jo, det stämmer. Så jag tror att det är en trend som, som finns i, hela, ja, i många länder. Jag tror att Berlusconi är mer än vad man tror faktiskt har påverkat politiken också. Mm. Framförallt i Europa kanske, men även på andra. Alltså en, en, en massmediemagnat som, som blir politiker, det är ju en drömsituation för mm. många massmediemagnater naturligtvis. Ja, precis. Eh, så att, och att man röstar på honom, man röstar på honom därför att han är så att säga, en skärm För italienarna är en figur. Man röstar väldigt mycket på honom därför att han mm. är och uppträder som en antipolitiker. Mm. Jag är inte som de där tråkiga gamla perukerna, säger han. Mm. Jag är kul. Han skojar med Angela Merkel och människor oh. hoppar fram och säger titt ut. <laughs> Vi kommer på så, där, eh, det där liksom, det allt det där tycker många italienare är väldigt roligt. Och inte som svenskar. Otroligt pinsamt och obehagligt. Och, och Kan han inte uppföra sig? Och så vidare. Mm. Eh, vilken roll spelar arbetarna? i i Italien? Finns såna? Det finns tre stora fackliga konfederationer Och de röstar för komma också? Nej, nej. nej. <laughs> eh, men två av dem är på, eh, på regeringens sida. Okay. Men däremot den största eh, tillhör, eller så att säga, är precis som i Sverige, liksom kopplad till... Mm. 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 till det socialdemokratiska politiet. Jag fruktar inte Berlusconi eh, i sig. Jag fruktar Berlusconi i mig. Det är inte du som har sagt det, men vad betyder det här? Eh, det är ju därför faktiskt som boken heter Berlusconi italienare. Mm. Eh, och det där är en titel som, som italienare, många italienare blir lite sura på. för. Mm. Men det är faktiskt ändå så att italienarna, när man sitter och pratar med dem i Eh, över en, en god bit mat och ett glas vin, faktiskt ofta säger att egentligen är han ju precis som mm. vi. Han tänker som många av oss. Han, han drömmer om samma saker, han vill samma saker. Eh, och det här, det är en skådespelare och, eh, och sångare som sa det här och jag tycker det är väldigt, väldigt träffande. Därför mm. att vad man är själva är riktigt rädd för det är faktiskt den där lilla berluskan som sitter liksom ja. i ens egen mage och som någonstans egentligen också faktiskt gillar detta. Mm. Som har kämpat emot det kanske. Ja. Och där han på något sätt har hjälpt till att verkligen äh, lyfta fram det. Kanske Veloccone eh, speglar Italien? Speglar, motsvarar. Han speglar en del <laughs> av Italien. En stor del av Italien. Men långt ifrån hela sanningen. Kristina, eh, eh, man pratar om risk, apropå... Berlusconi sexskandaler eller förhållande med den mar marokanska, eh, som var prostituerad kvinna. Men det hände ingenting. Alltså det betyder att det, det är inte någon risk, risk att ha en sån. Det har ju hänt något. på så vis att Den 6 april börjar ju faktiskt en rättegång där Berlusconi står åtalad för för att ha utnyttjat den mindreårig prostituerade. Mm. Men, men du har ju rätt i det, att, att den delen, som ju egentligen är väldigt väsentlig för den italienska allmänheten... alltså att att det tydligen är så det I Berlusconis hem kan i princip vem som helst ta sig in. Mm. Äh, eventuellt äh, ta foton med sin äh, mobiltelefon, kanske banda ett samtal. och Och så vidare. Mm. Och, och, och vem vet äh, i, i det tillståndet så att säga men äh, om Berlusconi är... inte också förlorar omdömet? Kristina har i Sverige kungen också var med i sådana. Jag vet, jag vet. jag mm. det råkade hända precis samtidigt som boken kom <laughs> ut. <laughs> invandrare, det var politiken angående invandrare. Eh, det verkar att ha han åtvisar precis alla andra också gör som, som Sarkozy i Frankrike till mm. exempel också så har det gjordes mot eh, Siginare. Mm. Vad va händer med eh, politiker i, i Berlusconi? Land. Det där har ju varit en av Berlusconi stora valfrågor och det är den fråga som Lega Nordpartiet mm. som jag talar om tidigare driver hårdast eh, och där, det kan man väl säga kanske att, att det är ett av de områden där regeringen verkligen har visat resultat. Om mm. man med detta menar att man inte släpper in folk. Och Nu är ju italienarna skräckslagna för att det ska komma som de säger en biblisk utvandring från Nordafrika mm. efter alla uppror i, i Mellanöstern. Ehm, där har italienarna stramat upp sin politik väldigt mycket och på i många avseenden ett väldigt, väldigt mm. omänskligt mm. sätt. Vi ska gå igenom vissa beruskone Om Barack Obama, ung, snygg och solbränd. Ja, så sa han faktiskt. Om vi skulle behöva lika många poliser som vackra flickor i Italien. Om det tror jag aldrig att vi uppnår. Napoleon har gjort mer än mig. Jag slåss mot kommunismen på samma sätt som nazisterna. Om hur italienare ska ta sig ur fattigdomen och misär. Försök att tjäna pengar. Problemet är att många tycker som honom. Det, det är problemet. Mm? det här är ju så politically incorrect som något kan bli. Ja. Eller? Men det är ju också så att, att det ger upphov till ibland befriande skratt. Mm. Eh, och just den... Eh, ibland måste jag hålla med om att även jag tycker faktiskt att Berlusconi kan vara väldigt väldigt roligt. Ja. Tack så mycket, Kristina, för att ja. du kom till Holaola Amigos. Ni måste köpa eh, Berlusconi italienare. Mm? Takvorani Tiktar, takvorani Edar, vi se srečate v naslednjem veku. Ciao, ciao, ciao.